Hej och välkomna till den här livesändningen. Jag heter Måns Jonasson, jag jobbar på .se och jag sitter här för att vi ska lansera den allra färskaste av våra internetguider. Jag har den här i handen. Den heter Skydda ditt företag mot bedragare. Och det här är en handbok för alla företag och privatpersoner som är rädda för att bli lurade på nätet, eller som har blivit lurade på nätet, eller som vill veta hur man kan undvika att bli lurad på nätet. Jag kommer att ha ett antal gäster med mig här idag för att prata om innehållet i den här boken. Och jag börjar med att introducera två gäster som redan har satt sig här i soffan. Det är Anders Nyman, journalist och författare, som har skrivit boken. Välkommen. Tack. Och jag har Lars Nordfors som är chefsjurist på Företagarna. Välkommen. Tackar. Anders, den här boken, hur kom den till? Kan du berätta lite? Man kan väl säga att det började för 10 år sedan när jag själv började svara i företagets telefon och insåg att vissa som ringde var bara ute för att lura mig. De ljög helt enkelt om det de sålde. Det handlade om domäner då. Och herregud, kan man inte lita på folk, tänkte jag då. Så jag började spela in dem och gräva kring det här och lägga ut dem och varna för. Så jag har väl insett att innan man blir lurad så förstår man nog inte hur smarta, oseriösa säljare eller bedragare är. Hur lätt det är att falla i en fälla där man beställer någonting som man inte vill ha. Och det gäller både telefonförsäljning och om man får någonting i brevlådan som man vill beställa. Och som företagare så vet man dels inte vilka metoder som de här skojarna använder. Och sen så har man väldigt dålig koll på vilka rättigheter man faktiskt har. Vilka möjligheter man ändå har att försvara sig. Till och med ända in i tingsrätten, om det så krävs. Lars, det här är ett stort problem för företagare i Sverige. Ja, det är det. Organisationen Företagarna företräder över 70 000 av landets småföretagare. Och vi hjälper dagligen medlemmar som är drabbade av det här i någon form. Dels fasen, den förebyggande fasen kan du säga, där vi försöker informera, utbilda våra medlemmar om hur man ska göra för att undvika att drabbas. Och sedan om olyckan ändå är framme och man blir drabbad, hur ska man agera i ett sånt läge som företagare? Det behövs ett stöd. Det här är någonting som är svårt att hantera på egen hand. Anders, vad händer när man sitter där i telefon? Och hur reagerade du när de här bluffmakarna började ringa till dig? Jag ansåg väl att jag hade ganska mycket skinn på näsan redan då. Men ändå så börjar man tänka, vänta nu, är det här sant? Måste jag? Och så blir man ju stressad då, för du måste ta ett beslut nu, annars så händer det här. Och vet man inte mer vad som kan hända då, då är det ju väldigt lätt att falla i den här fällan. Nu måste jag agera. Då kan man åka dit. Vilka typer av försök till bedrägerier vi pratar om, Lars? Har du några exempel? Vad råkar våra företagare ut för egentligen? Ja, det som fortsatt tycker jag dominerar, det är det egendomliga, otydliga telefonsamtalet. Ett erbjudande under konstiga former, under hastiga former. Där företagaren i slutändan så att säga mer eller mindre tvingas att tacka ja till någonting. Hur ser ett sånt telefonsamtal ut? Har du råkat ut för ett sånt telefonsamtal, Anders? Ja, alltså det en vanlig metod på senare år, det är ju att man rent sagt hotar företagaren. Du har haft ett provavtal hos oss som du inte sagt upp. Nu måste du betala för 24 månader. Annars? Ja, det finns inget annars. Nej. Du måste betala, säger man då. Och liksom får man höra att det skulle kosta 20 000 kronor eller något sånt. Men jag har ju inte beställt någonting. Ja, men vi kanske kan omförhandla det här. Du får betala hälften. Fast då måste vi spela in ett avslutande avtal då. Det är ungefär som man blir drabbad av telefonförsäljning av hemmet och ska, om man vill köpa någonting så ska de alltid säga att nu spelar vi in det här. Och då precis, och så trots att det inte funnits något avtal tidigare så spelar man in ett avtal på slutet. Och då plötsligt har man ju ett avtal. Och då också. Har man ett avtal. Men det ska man ju komma ihåg att avtal som kommer till under sådana förutsättningar, de är ju ogiltiga per definition. Men det är ju svårt att veta. Något annat som händer ofta, det är väl att man plötsligt får en faktura i posten på någonting som man har beställt. Vad ska man göra när man får en sån faktura, Lars? Alltså, återkopplande till telefonsamtalet, det är ju en del av det här. Telefonsamtalet följs ju upp av den här fakturan senare. Ja.
Oftast dröjer det ganska lång tid, vilket naturligtvis många gånger är en del av den här affärsidén. Man ska som företagare nästan glömma bort vad det var det här handlade om. Mm. För att kanske bli osäker och kanske känna sig, ja, det kanske ändå är någonting som jag har, ett avtal som jag faktiskt har ingått. Men oavsett, får du en formell faktura så ska den bestridas. Bestrida, är det någonting som alla vet hur man gör, eller är det någonting som ni får ägna mycket energi åt och informera om hur man går tillväga? Jag tror att det råder en del okunskaper kring det här fortsatt. Mm. Och det finns en del formalia faktiskt kring det här. Mm. Och du ska bestrida på ett sakligt sätt, som man säger. Mm. Bestrider och anger grunden för ditt bestridande, säger man på juristspråk. Och då kan man möjligen säga bestrider något avtal föreligger ej, eller någon beställning är inte gjord. Eller, som Anders är inne på, något avtal föreligger ej, avtalet är ogiltigt då det ingåtts under vilseledande former. Det här låter ju som grekiska för mig, och då har jag ändå varit företagare. Hur ska man klara av det här, Anders? Om man är småföretagare, kanske startar en enskild firma och vill sälja lampskärmar. Det finns mycket bra information på nätet, särskilt nu. Mm. Men så kan man, om man är medlem inom företagarorganisation, ofta få hjälp därifrån, juridiska råd, helt enkelt. Man måste ta sig den lilla tiden, det behöver inte ta jättelång tid, att faktiskt kolla upp vad det är som gäller. Det är det absolut viktigaste. Och inte bara låta sig stressas av liksom kort betalningsdatum eller att shit, nu måste jag. Men om man nu läser den här guiden, då får man en ganska bra bild av vad som krävs för att klara sig ur den här typen av situationer. Dels så tror jag att läser man igenom allt så blir man väldigt sällan lurad. Om man skulle bli lurad så det finns till och med en steg för steglista. Gör så här, kolla här, exakt hur man ska bestrida en felaktig faktura. Lars, vad är ditt absolut bästa tips till företagare där ute som vill undvika att bli lurade? Jag ska säga det att vi hjälper våra medlemmar varje dag, jag och mina kollegor. Så det är ett bra tips att tillhöra ett nätverk, en företagarorganisation som företagarna och andra. Mm. Bestrida, betala inte. Nej, då är ju pengarna förlorade. Bestrida, betala inte. Ja, i den ordningen då. I den ordningen. Ja. Då tackar vi så mycket både Lars och Anders för att ni kom hit. Och då ska vi ta och byta gäster här i soffan. Och medan vi gör det så tänkte jag ta och berätta för er att den här guiden som vi lanserar idag, den finns naturligtvis i den här bokformen. Men alla våra internetguider finns också att ladda ner gratis som pdf på is.se. Eller ännu hellre kan man läsa dem direkt på webben. Och det gör man också på is.se. Vill man absolut ha boken så kan man även beställa den på is.se. Den kostar 20 kronor för att täcka lite portokostnader och sånt där. Internetguiderna från .se täcker ju ett vitt spektrum av olika ämnen. Det här är den allra nyaste. Men om man vill hålla sig uppdaterad om alla våra guider så finns det även möjlighet att prenumerera på nya guider och nyhetsbrev också på is.se. Nu har jag fått två stycken nya gäster här i soffan. Då säger vi välkommen till Per Geijer, du är säkerhetschef på Svensk Handel. Och så har vi Anders Olofsson som är förundersökningsledare på bedrägeriroten som Stockholmspolisen. Välkomna. Polisen gör ju ganska mycket för att hjälpa till när så att säga, skadan redan har skett. Men hur stort är det här problemet? Ja, det är väldigt stort. Man kan säga att vi får in över hela landet ungefär 16 000 anmälningar per år. Varav 8700 landade i Stockholm i fjol. Och det är i alla fall bara en liten udd på isberget. Det är alltså en enorm mängd av brott egentligen som polisen måste ägna sig åt att utreda. Ja, och mörkertalet är väldigt stort. Jag tänkte säga det. Vi vet väl egentligen inte hur många brott som faktiskt sker. För det där är de som blir anmälda till polisen. Man kan göra en uppskattning genom Svensk Handelssiffror om omfattningen. Därför att de som polisanmäler betalar i stort sett aldrig. Så nej. Då kan man göra en enkel matematisk uträkning och snittbelopp. Tur att vi har Svensk Handel här på plats. Hur stor är den här marknaden? Ja. Svensk Handel har jobbat med bluffakturor väldigt länge. Vi har ju en varningslista på vår hemsida som listar de värsta företagen. Och tyvärr har vi en bra databas att utgå från när vi räknar på det här. Är det tyvärr? Ja, att vi har så många klagomål som inkommer är tyvärr. Det är så otroligt många företagare som drabbas.
Det är ju inte mer än 20% av de som hör av sig till oss som tillhör vår organisation, utan det här är ju ett problem för hela näringslivet. Och vi gör bedömningen att de här företagen, de här ligisterna som är på vår lista, de omsätter 1,2 miljarder kronor per år. 1,2 miljarder, det är pengar som företagare och andra har betalat in helt enkelt, som hamnar i deras ficka. Ofta under bedrägliga former har man betalat in den här summan. Mm. Och det är svårt att veta då hur stor omfattningen är av, så att säga, om folk som håller på att bli lurade men kanske klarar sig. Det är väldigt många som blir utsatta och alla betalar inte. Nej, det är alldeles riktigt. Vi har ett enormt mörkertal, vi antar till stor del. Vi vet ju att de här stora utskicken, där får vi in kanske 1% i form av klagomål. Resterande hamnar någon annanstans, antingen kastas bort eller betalas och ingen hör av sig. Så att det är ett enormt mörkertal. Varningslistan, kan du berätta lite om den? Ja, som sagt så har vi en lista på vår hemsida som är öppen för alla, där vi tre personer på heltid jobbar med att ta emot klagomål, ge rådgivning och sen lista upp de företagen som för tillfället genererar flest klagomål. Och där hamnar man helt enkelt om man är bedräglig i sin försäljning. Och ett vanligt förekommande scenario är just att man ringer och påstår att det finns ett avtal sedan tidigare, trots att det inte finns något sådant. Och så får man då igenom en bekräftelse som man spelar in väldigt kort, och så kommer en faktura. Men om man håller på att bli lurad, eller om man tror att man håller på att bli lurad, och så tittar man på varningslistan och man hittar det här företaget som man har kontakt med på den listan, kan man vara säker på att det rör sig om ett bedrägeriförsök då? Nej, det kan man inte, och man kan heller inte vara säker på att om företaget inte finns på listan så är man inte utsatt för ett bedrägeriförsök. Det måste man vara väldigt tydlig med. Att här handlar det om att om man känner sig vilseledd eller om man känner sig osäker på det som säljaren säger, oavsett vem det är som försöker sälja, så måste man börja kontrollera. Vi måste bli tuffare i telefon i det läget och säga du får skicka en kopia på vårt avtal innan jag pratar ett ord mer med dig. Mm. Är man för snäll i telefon då? Vi är för väluppfostrade, så enkelt är det. Mm. Är det här ett större problem i Sverige, Anders, tror du, än utomlands? Nej, jag tror faktiskt inte det. Problemet är väldigt stort, åtminstone i Europa. Och vi är inte ensamma tyvärr. Nej. Hur mycket arbetar polisen med de här frågorna? Du jobbar på bedrägeriroten. Hur stora resurser har polisen för att bekämpa den här typen av Tyvärr har vi inte så stora resurser, för vi har ett enormt inflöde av andra bedrägerier också. Som gör då att vi inte kan lägga de resurser på alla enskilda ärenden som vi skulle vilja. Det är ju väldigt svårt också att få åtal väckta mot personer som sysslar med det här. Och vi tittar på alternativa vägar, och vi har ju även samarbete med väldigt många olika andra myndigheter och organisationer som har samma mål. Och jag är faktiskt ganska optimistisk. Men det viktigaste är det som Per säger. Man ska inte betala. Man ska inte sponsra den här brottsligheten. Det är en slags samhällelig medborgerlig plikt att se till att vi håller sån här brottslighet och korruption borta från samhället. För det är min erfarenhet att det är väldigt vanligt att företagare som får den här typen av blufffaktura, att de kanske upplever att okej, 590 kronor, jag betalar så slipper jag bråka om det här. Jag kanske inte har beställt det här, men jag orkar inte bry mig om det, jag struntar i det. Men du säger att då, vad händer då? Vad gör man för tankefel då? Nej, men det är ju alla pengar som går till den här brottsligheten, det hamnar någonstans och genererar ny brottslighet, mer brottslighet. Mm. Och vi har en vision, om ingen betalar genom att man får kunskap, då kan vi bryta den här trenden. Mm. För det är så att de som drabbas, de blir osäkra, de skäms. De blir väldigt, väldigt stressade. Mm. Och ibland är det inte ens bedrägeri det frågan om, utan utpressning. Mm. Man inser att det är fel, men man törs inte stå emot. Mm. Det här är någonting som drabbar nya företagare ganska extra hårt, eller hur? Absolut, det gör det, och det drabbar framförallt de som har sämst kapacitet att hantera det. Det drabbar folk som har ett aktivt arbete, man sitter på en traktor eller står på en byggnadsställning. Det kan också drabba äldre, vi ser att vissa riktar in sig mot äldre personer för att det är lättare att lura dem. Så att det är alldeles tydligt att man har en strategi att gå på de svagaste, och det tyder också på vad det är för någon typ av företag. Jag tror också det är viktigt att komma ihåg att det är inte bara för att stävja de kriminella som vi ska låta bli att betala. Det är ju så att när vi betalar så hamnar vi på deras listor över lättlurade offer. Vilket gör att vi får upprepade samtal. Vi blir kontaktade gång på gång för att man vet att det här är en person som är lätt att lura. Så det är viktigt att man redan från början sätter stopp.
Hur svår spårad så att säga är den här aktiviteten? För jag får intrycket att de här företagen eller de här personerna som ligger bakom, de agerar under många olika namn och de byter företagsnamn och de byter firmanamn. Så om det som Per säger att man betalar en gång och så blir man, hamnar man på listan, då kanske man blir uppringd av ett annat företag ett år senare. Är det så? Ja, jag kan inte svara på det, men de byter ju skepnad som du säger hela tiden. Och det är ju en någorlunda begränsad krets som sysslar med det här under olika namn. Som man skiftar hela tiden. Trots att den omsätter så enormt mycket pengar då, så det kanske är en begränsad brottslighet men med stor impact så att säga. Den får stort genomslag. Det är ett relativt litet antal huvudaktörer. Mm. Sen finns det ju olika lyxsökare som ger sig in i marknaden också. Som är kanske lite mer amatörmässiga ibland, men huvudaktörerna är relativt få. Anders, vad är det absolut bästa tipset för att undvika att bli lurad? Ja, det har redan sagts här. Man ska vara restriktiv i telefon och skulle man drabbas så ska man inte låta sig stressas. Man ska polisanmäla. Man ska naturligtvis bestrida det hela. Nej, och det finns ju information att få. Mm. Dels har polisen lagt ut på www.bestrid.nu och sen har vi den här nya skriften som ska lanseras nu som varje företagare i landet borde läsa. Mm. Skulle alla göra det och fundera över det hela så skulle en stor del av problemen försvinna. Det är jag helt övertygad om. Mm. Per, har du några bra tips att ge? Det handlar mycket om den här stressfaktorn. Att inte tillåta sig att bli stressad av ett bedrägligt företag. Inget seriöst företag ställer krav på att man ska fatta beslut nu i telefon. Utan man har tid på sig. Ett seriöst företag skickar ett underlag på det avtal som ligger. Ger kunden tid att bedöma om man verkligen vill ha den här tjänsten. Ger dem inte den tiden, då ska man bara lägga på luren, helt enkelt. Mm. Tack så mycket. Då får jag tacka Anders och Per som kom hit. Och då ska vi byta gäst en gång till. Och medan vi gör det så tänkte jag passa på att tacka våra samarbetspartners. Vi från .se som ger ut internetguiderna skulle inte kunna gjort den här guiden utan naturligtvis Anders Nyman som har skrivit guiden. Men även våra samarbetsorganisationer, Företagarna, Svensk Handel och Polisen. Och dessutom vill vi tacka vår redaktör Hasse Nilsson som har gjort ett utmärkt jobb med den här guiden. Alla har gjort en väldigt bra guide. Och den här guiden, den finns att ladda ner på is.se alldeles gratis. Och ni hörde alldeles nyss polisen säga att alla företagare i Sverige bör läsa den här. Om man inte vill ladda ner den så kan man även beställa den och få den i tryckt form på is.se. Det kostar 20 kronor. Om en liten stund, nu sitter även min sista gäst här. Välkommen Peter Forsman som är abuseansvarig på .se. Tack för det. Vi har ju pratat en del om hur bedrägerierna går till här nu, men det finns ju mera digitala bedrägerier också, eller bedrägerier som sker mera på nätet än i telefon, eller hur? Ja. Vilken typ av bedrägerier sker på nätet? Ja, det är en sån uppsjö, men alltså, relaterat till det här så är det väldigt mycket olika sökkataloger framför allt och olika register och olika slag som tidigare gissnas. Och så ringer många telefonsäljare upp och påstår att man finns med där och har haft ett provabonnemang som nu börjar kosta pengar. De kanske ringer och påstår att jag har hört samtal på nätet som har spelats in. Kanske var Anders som hade spelat in om att, ja. de säger kanske att de ringer från Google eller de påstår att de ringer från några andra kända varumärken. Men i själva verket är det en typ av bluffverksamhet. Hur ska man veta vem det är man pratar med? Ja, det är jättesvårt och framförallt, jag vill påpeka just att domännamnen och de här webbsidorna, alltså den digitala världen används som referens för den verkliga världens bluffverksamheter. Mm. Men nej, det är jättekonstigt. Det är alltså googla, söka på namnen, be dem skicka kopior på tidigare eller de påstådda avtalen då, som bör finnas eftersom de refererar till dem. Hur ser bedrägerierna ut när det gäller domänmarknaden? Vad är den vanligaste typen av bedrägerier där? Den varierar, men vanligtvis så är det samma typ av upplägg som har skett sedan ungefär 10 år tillbaka. Det vill säga de ringer till en befintlig domäninnehavare, kanske en SE-domän. Och så säger de att de har en annan kund i den andra luren som precis ska registrera 3-4 likadana domänen fast under com.net.org bisinfo. Alltså att de ska sno varumärket så att säga. Ja, precis. Mm. Men den här säljaren då ringer upp bara för att ge förtur. Men, så snällt. Ja, men till ett 10-dubbelt pris mot standardpriset. Är det här ett vanligt typ av bedrägeri?
Det kommer och går, ska jag säga. Mm. Vi har varit befriade från det under 3-4 år, men sen ett år tillbaka så har det börjat komma nu finns det 3-4 företag som pysslar med det här. Mm. Och det här är någonting som också låter läskigt när man blir uppringd eller när man får ett mejl där det står att du håller på att förlora kontrollen över ditt varumärke. Det ofta låter också ganska billigt hoppa på, eller hur? Det kanske handlar om 590 kronor eller sådär. Var blir man lurad någonstans? Ja, ofta kan det även vara så att det de egentligen säljer in är en 10-årsregistrering, eller de påstår att det bara kostar 120 kronor eller 190 kronor. Men i verkliga fall blir det gånger 10 då. Så att det beror på förpackningen eller presentationen av förpackningen som man säljer. Men alltså, inte låta sig stressa som tidigare gäst sa, utan tänka igenom och få ett skriftligt förslag så att du kan kontrollera fakta i det. Det verkar vara en röda tråd den här, att man ska inte förhasta sig när det gäller att fatta beslut kring de här sakerna. Om man känner att man håller på att bli lurad, eller om man känner att man inte riktigt är säker på vad det är man egentligen går med på. Är det bättre att säga att man vill tänka efter och att man ber att få återkomma helt enkelt? Ja, för den röda tråden i det hela, det är ju att den uppringda blir stressad och inom ett område som man själv är osäker på. Så att man låter sig duperas till att ingå. Mm. Och det är väl egentligen inte särskilt svårt då om man får så att säga tid på sig. Då är det ganska lätt om man börjar googla på de här firmanamnen som hör av sig. De dyker upp på varningslistan och andra ställen, eller hur? Ja, delvis det. Men varför vi är här idag med den här guiden. Alltså har man läst igenom den så har man högre garden för den här typen av angrepp från telefonsäljare. Så att, men precis som du säger, det mesta, alltså googla bara. Mm. Eller sök på företag och tidigare. Ska säga, ifall att det är nybildade företag eller nyregistrerade domännamn, webbadresser som tar kontakt, så bör man dra öronen åt sig också. Ja, just det är en helt nystartad verksamhet. Ja, precis. Den här guiden funkar lite som gröngölingarnas handbok, eller hur? Att man får lite handfasta tips och råd kring vad man kan göra och hur man ska akta sig. Ja, alltså, jag ser ju det där som väldigt viktig information för både privatpersoner, men småföretagare och stora, alltså företagsanställda. Du får en större kunskap om vad det är för typ av avarter som finns. Både hur själva bedrägeriförsöken ser ut, som man kanske känner igen dem när man råkar ut för dem. Ja, det finns ju säkert 1000 varianter av de här, men det här är ju de mest vanliga som vi ser idag åtminstone. Mm. Tack Peter för att du kom hit. Tack. Och tack till er som har tittat och lyssnat. Jag vill avsluta genom att än en gång visa upp den splitter nya guiden. Den går att läsa direkt på webben på is.se. Den går att ladda ner som pdf. Och den går att beställa som bok. Och tack till våra samarbetspartners. Vill man veta mer om internetguider eller om man vill veta mer om .se, så går det alltid att nå oss på Twitter. Det gör man på @stiftelsen eller @internetguider. Och vill man prenumerera på guiderna så gör man det också på is.se. Tack så mycket för idag.